Dag 311. Ormen i öknen. Liksom Mose hängde upp ormen i öknen så måste människosonen upphöjas för att var och en som tror på honom ska ha evigt liv. Johannes kapitel 3, vers 14 och vers 15. Jesus talar om sig själv som ormen som Mose hängde upp i öknen. Du kan läsa berättelsen i 4 Mosebok kapitel 21. Det står att folket började gnälla och klaga mot både Mose och Gud. Det var fel på maten och drycken. Det var fel på platsen de var på, platsen de skulle till. Hur otroligt det än låter så ville de tillbaka till slaveriet i Egypten. Då låter Gud giftormar komma in i lägret och folk blir bitna och börjar dö av sina skador. Varje gång jag läser om ormarna i öknen så tänker jag att det är en illustration av vad som händer när gnället tar över. Gnäll är som giftormar som letar sig in överallt. Till sist låter Mose tillverka en kopparorm som han sätter upp mitt i lägret. Den som blivit biten av en giftorm kan titta upp på kopparormen och blir då frisk. Det är denna berättelse som Jesus anspelar på i Johannes kapitel 3. Han säger att han är som den där ormen i öknen. När du upplever att du blivit biten av en giftorm i din närhet, och det händer förr eller senare, då är Jesu budskap till dig att du ska lyfta blicken och se på honom. I honom finns Guds kärlek koncentrerad. Hos honom finns försoning och förlåtelse, och det behöver du bli påmind om när giftet river i din själ. Den terapi som Jesus förordar är att du låter dig uppfyllas av honom istället för att själv försöka neutralisera giftet. Jaga inte ormar, men se upp så att du inte blir en själv. När du upplever att du är på väg att bli förgiftad, lyft då blicken och se på honom istället för att försöka skapa ett eget botemedel. Så kan man kanske sammanfatta behandlingen av ormbett enligt Nya testamentet. Gud välsigna dig den här dagen.